Det här är big problems nu då. Om de poppar upp nu då, se till att inte dö. Skjut inte mig i ansiktet nu, du sa. Mannen! Mannen! Kom, kom hem, kom hem. Det där var dumt. Akta, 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 akta! Hej! Och välkomna ska ni vara till ett sprillans nytt avsnitt här på min kanal. Hej, Polski PS. Hallå, gubbe. Du, det är gott om folk. Vadå Polski PS? Du heter ju det. Polski, ja. Står ju det där, Polski. Det här är resan från Polski, från... från noob till shad skulle man kunna säga. Han ska döda draken, för det har han aldrig gjort förut. Nej, precis, det är för gången. Det hemska leendet han har med sin röda pussmund. Ja. Ja. Och nu ska han enchanta en pick. Nu försvann pickaxen. Ja, jag ska enchanta pickaxen. Ja, gör det. Enchanta den. Alla bokhyllor. Level 30 hoppas jag, längst ner. Ja, det står level 30. Ja, vad står det då? Lapis lazuliti och sen enchanta med level 3. Ja. Lapus kultis. Efficiency, ett V. Tryck! Ett V! Det är 5! Mannen! Vad fick du? 5 attack damage. En halv attack. Nej, ge mig bara för att kolla på den. Ta ett all... Ta den där rätt. Du fick efficiency 4. Ja, 1 V. Efficiency 4, unbreaking 3. Jag enchantade också min sista gång. Då fick jag efficiency 4, unbreaking 3 och fortune 3. Vad gör du nu? Kolla in det här. Är det bra? Nej. Det enda som var bra på den, det var looting. Nu går vi! Ja, nu går vi. Ska looting är ju ganska bra nu när vi ska döda Blazes. Vi har ju döda Blazes, så vi kan köpa Nether Eyes. Nether. Exakt. Ender Eyes. Det, vad har hänt här? Vad är det för trähistoria som pågår? Det här är träfarmen. Ah, smart. A.K.A. trähögen. Ja, ja, ja. A.K.A. lumbermill. In the woods. Ja. Glöm inte att äta nu. Har jag du med mat? Ja, men med golden carrots. Jag har med mig 5 beef och 9 bröd. Det borde ju klara oss. Kung är du! Oj. Nej, men mannen. De här hade jag ju sparat. Har du det? Vi skulle ju göra en grisfarm här. Sluta med, vi har tillräckligt med kött. Har du på dig guldbyxorna nu? Åh, oh, jävlar. Aj, vad fan gör du? Har du på dig guldkläder? Ska kolla. Vadå, vad fan har jag? Grisar, grisar, akta! Jävlar, vad många de är! Vad många de är! Akta, akta! Akta nu! Akta nu! Oj, kom, bror. Det är grisar överallt, de kommer för att träffa mig här. Den där griskultingen, han nitar vi. Skit i han, vi ska, kom nu. Vi ska leta upp ett fortress. Jag fick 5 fläsk för den grisen. Ja, det kan man tycka var mycket. Ja, ja, du har ju looting nu på svärdet. Ja, precis. Vi var ju här sist gång. Ja, exakt. På min kanal. Ja. Vad är det? Stenis, best friends forever, han har parat något. Tror jag. Ja. Vi var ju här sist gång. Ja, ja. Då hittade vi en bastion. Precis, och nu ska vi hitta pappa bastion, det är fortress då. Ja, precis så är det faktiskt. Har du någon tanke om vad det kan vara då? Ja, åt andra hållet, dit vi inte gick sist gång. Men så var vi gick sist gång? Ja, åt andra hållet. Gjorde du det? Ja, jag är så säker på det. Åh, mannen, det är mycket grisar här. Har du gris mycket? Svin mycket. Svin mycket grisar. Vad tycker du om fläskkotlett? Det är, äter jag sällan. Du gör det, va? Nej, jag äter inte det så ofta, nej. Bara om du har jordgubbsylt till. Har ni ätit det, gott folk? Fläskkotlett med jordgubbsylt. Har ni det? Skriv, snälla skriv en kommentar. Gott om folk, och glöm inte tumma upp ifall ni vill se mer utav den här. Åh. Nej. Akta. Ifall ni vill se mer utav den här trevliga lilla serien med polska där vi ska ta oss till. Draken. Fan, gör det. Akta nu. Oh, vad var det för ljud? Du sköt ju nedder, då blir de ledsna. Blir de det? Det brinner där borta, eller? Nej, det blir de inte, men... Oj, snyggt du, Peter. Tack så bra. Har du med en båt, eller? Nej, putta nu inte mig för Alfred i hela fridens namn. Då dör jag. Oj, vad tror du jag gör? Du dör då. Det blir den kortaste Minecraft-avsnittet på den kanalen. Som någon som har gjort. Ja. Kan du bygga upp till mig? Tack. Ja. Jag har inget... Jo, då har jag. Hej då, Stenis! Ja. Han inte ens säga hej då.
Han gittade. Han stack. Vad har vi här nere då? Absolut ingenting. Jo, vi ska ju leta Fortress, som sagt. Bara för att vi ska hitta... Vad är det där? Ben. Bara för att vi ska leta efter Blaze. För att vi ska kunna få lite Blaze Powder. Ja, vad gör vi med den? Fan, här är ju björn. Eller jag menar ben. Den ska vi måla ner och ska sätta ihop den med Eye of Ender. Eller Ender Pearl så vi kan få Eye of Ender. Just det. Grejsigt nog. Vad är det här för något? Jag tror att det är en ny biom vi inte har varit, va? Är det så? Nej, vi tar kanten runt här istället. Gör det. Jag tar lite gollor här. Gollum, ja, gör det. Ta lite gollor. Sa du att du skulle göra det? Nej, skit i det. Det är förbjudet. Jag skulle pranka det där. Du bara gick på det. Pranked by Whippet, eller Polski. Det blev en double prank. Ja. Det blir en riktigt bra prank. Vet du vad, Whippet? Nej, jag bara berätta för mig nu. Jag på mig, han var i skjorta. Har du det? Ja, vet du vad det betyder? Nej, det är sommar. Ja, våren här äntligen. Vet du vad det sjuka är? Vadå? Vi pratade om dina Hawaii-skjortor igår i en inspelning. Alltså? Ja, det är no joke heller kan jag säga. Vad sjukt det nog. Vad kommer fram till då? Ja, att du hade Hawaii-skjortor på dig. That's it, man. That's it. Det var liksom inget mer med det. Fan, är vi på väg? 10 vad pengar. Är det som sker då? Pratar du något om att spela GTA Online Racing? Ja, han sa nej. Okej. Vi får fortsätta den. Ja, vi får fortsätta den. Varför är det sån varför låter det som Chernobyl här inne? Radiation. Vad är det här? Whip it, för fan. Jag vet inte, men det är sällan man är parkourar i de här biomerna för de är så helt värdelösa. Det kommer en magmakub bara rätt från ingenstans. Mannen, här vill vi inte dö, okej? Okay? Tror du det? Jag vill inte dö. Vad gör du nu? Jag skulle se ifall jag kunde se bättre här nere, men jag ser ingenting. Jäklar, vad går nu och hackar med den här där med min enchanted pickaxe. Ja, den är riktigt fin alltså. Du såg inte det förut. Du satt inte alls så bra. Ja, den är... Den är så där, to be honest. Whippet, kan du berätta för mig? Ja. Du har ändå spelat Minecraft många gånger. Ja. Mångt och mycket. Många timmar har lagt ner det spelet. Ja, tyvärr alldeles många. Ja. Mm. Hela speluniversum vet att man springer med shift, crouchar med kontroll och håller dem på Mojang. Det har alltid varit så här dock. Ska det vara Edgy eller vadå? Vet inte jag, det var en indie-studio från början. Nej, det var det. Du vet att det var det. Ja, det är magma. Ja, då blir inte knuffad hand och dör du. Åh, det är han. Det är han parkour. Blubbis. Det är en magma blubbis här. Det vill man inte... En annan sak. Lava rinner jävligt snabbt i Nether. Gör det? Ja. Det rinner snabbare än... I Overworld, ja. Okej. Okay. Så att om du får lava mot dig... Mm. Spring. Okej. Okay. Ska vi göra någonting nu som jag tycker kommer att... Du får klippa bort hela den här. Det är bara massa letande efter Fortress här. Nej, det här är trevligt. Det är resan som är själva målet. Alltså, jag vet inte. Jag sa det en gång, men jag vet inte om jag håller med. Ja, vet du vad? Då kan vi spola fram till dörren när Nedderdraken är slut så. Nedderdraken. Ja. Vet du, Jinx skrev någonting om att den hette någonting. Lilith. Liselott, eller vad? Lilith. Nej, vad fan? Livia? Nej, Lydia. Lydia, ja. Eller något. Oj, vad hackar. Hackar Kabuto. Vad är det för äckliga ljud? Det är Netherbro. Välkommen till hit. Tänk nej, de fan. Som gick in över först av alla. Och bara, ja. Vad är det? Skulle gissa på att det var någon på Mojang. Tror jag. Fan, har hänt här? Mycket grisar här nu. Mycket grisar. Eld här. Bebisgris också. Om vi loggar ut härifrån, spawnar vi in här sen. Det gör vi. Ja, vad bra. Bra. För man ska gå till tandläkaren nu. Du med? Nej, jag ska. Jag bara, fan vilken... Vart är vi? Vi är cirka... Vad sa vi att vara nederportal var förresten? Det sa vi aldrig. Jag tänkte min tanke var så här. Kom ihåg koordinaterna nu. Det var min tanke. Den kom aldrig... Nej. Tack. Varsågod. Kan du säga att det var hål där? Det sa jag inte. Det visste jag faktiskt. Mannen.
Hämta lavabåten nu. Finns det lavabåtar? Det finns inga lavabåtar. Jag käkar en jättegod köttfärs. Oh, vad hände? Vad är det där om? Mannen! Pickax. Varför har du inte sagt någonting? Du sa ju precis det själv. Kolla vad snabbt min pickax går. Ja, men inte på det här materialet. Det här var något nytt. Ja. Det små gatlingan. Ratatatatata. Åh nej, lava. Akta. Var är du? Ja, jag är här någonstans. Gitt under? Nej. Jag hörde ett barn skrika i... Det var faktiskt inte ett barn, det var en ghast. Man skulle kunna tro att det var ett barn, för det låter så. Gick du mot skelettdelen eller? Jag gick mot trappen där jag har byggt en trapp. Helt ärligt. Vad är det du gör? Det är en trapp. Hur kan du bygga så snabbt? Ja, det var inte jättesnabbt dock, men jag tror att du bara tittat åt ett annat håll i en kvart. Men så menar tiden går snabbare när jag kollar bort från dig? Som inte ställer. Så när jag kollar bort från dig så åldras du dubbelt så snabbt. Åh, gud. Det här är ganska trevlig biom, kan jag tycka. Och jag kan berätta för er, ni som tittar på det här. Ta pilbågen och skjut han! Hon! Den! Var? Där! Mannen! Ah! Det är två stycken! Skjut på! Au! Jag brinner. Mannen, jag kommer dö. This is where I die. Fucking! Ta den här rätt! Jävlar! Vad är ranger på de här? Du måste hålla inne fullt. Jag fick en. Bra. När jag sa att det här var en bra björn så menar jag inte det. Jag hatar den. Jag blev livrädd, Whippet. Ja, jag tänker att du gjorde det. Ta den här. Fucking blöja som flyger runt. Och häll ut vatten, du pös till bara. Och tog du vägen nu? Gå tillbaks. Jag gillar inte den biomen där. Det känns inte bra. För er som kollar på det här avsnittet nu så kommer ni få en sån liten sneak peek. Eller ni kommer få information nu som ni kanske inte vet om. Jaha, nej, vadå? Ja, det är att vi ska göra en dokumentär om Whippet. Varför det? Jo, Botanist Go heter den. Ja. Och Whippet vet knappt om den själv. Men jag är full i planeringen på den. No joke. Så, oj, titta här. No. Nej, Whippet. Vad är det? Inte hacka här. Gör aldrig så här. Jag kan bli en gång till. Sen. Aldrig så här, gott folk. Kolla nu. Åh! Oh, nej, Whippet, vad fan ser du? Så det oss med, eller? Kolla! Ja. Titt på dem! Kolla! Det är hemskt. Man kan lätt bli lurad när man gör så här. Men hur faller de då? Alltså, du vet, mannen, kolla! Titt där! Är det Fortress? Jajebula. Vi har hittat det. Jag har hittat det faktiskt. Vi behöver bara ta oss dit och döda Blazes utan att dö. Det här kan bli ett problem nu. Vi kommer köra att det är jävligt safe här nu. Jag tror det är det. Ja, vi kommer göra det nu. För det, annars blir det ett problem. Okej? Okay? Mm-hmm. Det här är ett problem. Jag har musik på i spelet, så du kan inte lägga på någon rolig musik. Nej. Jo, någon ju. Vad var musik? Det är inte likt dig. Jag streamade, jag blev så fan ensam. Jag vet känslan. Man känner sig alldeles ensam. Så man streamar för 100 pers. Ja, men vadå? Idiot. Så, vänta. Jag är bakom dig, Whippet. Ja. Jag ligger dikt an. Fan, vad hög musik det är! Sänk musiken då, för fan. Mannen. Oh. Baby bird kommer tillbaka nu. Shit! Flygande blöjan. Blöjmaster. Flygande blöjan. Okej. Vi gör detta lite safe här nu. Det är ju lakris. Det är inte lakris. Det låter som lakris. Lakris kanske, men... Lakris heter katten. Finns det risk för att lava faller på oss? Eller någon sån här grissekrutor? Terrible Fortress! Va? Finns det risk att det kommer såna svarta... Såna ja, svarta vidderskeletons, ja. Det är big problem, ska jag säga. Ifall det händer. Vad snackar de om vidderskeletons? Vidderskeletons, det är lika jävligt som det låter. De vidrar upp dig, så du dör. Ska jag skjuta blöjan när jag ser den nästa gång, eller? Ja, kan det.
Okej, okay, vi måste spela detta safe nu. Vad heter han som... Här har vi... Där, kolla! Titta här! Ja. Ja. Nu! Akta nu, för de brinner, de jävlarna! Vad fan? De eldar. Vad heter han som... Vi skulle egentligen haft... Ah! Oh. Oh, jag fick en! Oh, det här är big problems nu då. Om de poppar upp nu då, se till att inte dö. De kan komma 4 åt gången. Va? Ja, men då gittar vi. Vi får backa lite. Ja, vi får taktiskt. Back. Mannen, han kom bakom mig, fan, men jag gittar. Ja, alltså taktiskt. Om du börjar brinna så spring! Spring! I kid you not, Kid Rock. Det är bara... Spring bara. Akta för de brinner och gör... Döda han. Det är viktigt att han dör, så... Vi har ju för fan pilbåge. Vi kan ju droppa loot. Hans loot droppar ju åt helvete nu bara för det. Sweet är det nu. Ja, vi har inte till bröd som du. Vad gör du nu? Det var bara... Jag vet faktiskt inte. Jag tar tillbaka det. Så. Har du fått någon rodd eller? Akta ryggen! Mannen. Inte utanför lavan. Ah! Du... Ja, nu försvann hans loot åt helvete där. Hans loot försvann! Där, han står Wither! Det står en Wither här under! Hur vet du det? Han står ju här! Jag bygger tillbaks. Oh, mitt svärd! Akta! Vi är bara i vägen. Okej. Okay. Så. Amanda. Gå inte i elden. Ät för fan, ät! Vi skulle egentligen haft med oss en... Du, mannen! Ge mig ditt jävla svärd istället om du ska stå där och faktiskt snipa. Du har ju looting på ditt svärd. Här, tar den. Jag tar den. Grisen frågar vad vi gör. Han säger till han på skarpen att vi dödar hans fiender. Typ! Inte döda han! Jag måste döda han med looting, annars får vi ingen loot. Ja, det är sant visst. Vi får dra ett damaging punch. Ja, du kan dra en damaging punch i början, kan du göra. Det kan du göra. Typ nu när han chillar där liksom. Så jag får sån liten damage på honom. Ja. Finns det i hovet? Nu kommer de. Två pers. Döda dem. Från håll. Nej, jag menar döda dem inte, menar jag. Utan... Akta grisen där nu! Jag puttar ner en lag. Nej. Så, bort med honom. Fem och hugg nu. Aj. Jag har mjukat upp dem och gjort. Det har du inte gjort. Ja, väl. Hjälp! Akta! Yeah. Akta nu så du inte dödar dem. Ja, men du... Vadå? Aj. Jag är rädd för det. Det där är bara ångest. Akta så du inte drar en pil i huvudet på mig nu. Har du en ugn på dig, eller? Nej, det har jag verkligen inte. Nej. För att jag har rått kött nu. Jag kommer inte ihåg hur många blaze rods man ska ha. Är det 7 eller 8 eller? Jag har 10. Ja, men det räcker, tror jag. Ja, det vet eller. Inte du. Det vet jag inte. Det är därför det är Minecraft for noobs. Ja. Vi tar ett par till så är vi säkra. Skjut inte med ansiktet. Mannen! Men! Kom hem. Det där var dumt. Akta! Jävlar, ont. Pain, much hurt, big hurt. Jag tog ett snipe på dem hemma. Det är bara mjuka upp dem så. Ja, bra. Jag kommer nu. Passa dig. Akta dig. Eller marinado. De är marinerade nu. Två slag, minst. De är one shot. Bra! Let's go! Vi gittar nu! Vad ska tillbaks, vi nu samma väg. Kom. Hela vägen hem. Ja, var ska vi annars? Vi skulle försöka kunna loota lite här i slag. Nej, fuck. Vi behöver ingen loot här. Vi vill hem. Då går du före. Akta så du tappar dina blades för oss nu. Blades rods. Let's go! Akta nu! De skjuter... Aj! Kan jag få mitt svärd? Nej. Det är mitt nu. Vänta, vart var hem? Här. Uh-oh. Vad är det du har gjort?
Det ser ut som hoppa bus i leklandet. Nej, whip it. Nej, det här är inte bra. Dö inte nu. Visste du det? Jag ska lära dig en sak. Kolla nu. Om du skjuter en pil genom eld så här. Titta här. Så brinner den. Eld. Ja, då brinner den. Kommer ut den. Jag får ditt svärd, Det är hotan. Mannen! Ska också springa in, eller? Kom då! Akta, jag kommer. Det var fuck. Akta, backa dig. Backa. Det var fucking lava där, så jag höll på att dö i lava. Nej, Jag vill inte träffa den där grisen, då är vi rökta sen. Okej, akta. Vi gör så här. Det kommer lava här, bro. Nej. Fan, det kom inget bra här alls. Ta ditt svinsvärd. Är du säker på att inte hit då? 100%, du byggde upp den där, men så vi kom ner hit. Vi ska till 00 ungefär. Mannen. Jag vet inte om det är hit vi ska. Jag hoppas på det. Ja. Så en liten grisbarn. Barn. Piglet, en piglet. Barn. Barn. Vi borde fan kolla upp det här. Har vi någon... 92 tror jag. Ah, wow. Mannen. Vad betyder det? Aj. Det är seriöst 7 grisar på mig. Ja, okej. Det känns väl bekant nog, tycker jag. Det är bara för att det är röd biom. Nej, men jag känner igen mig hemma, vet du. Jo. Jag tror du är på någonstans. Jag tror att det var på 92 vi var. Mm. I höjd alltså. Och vi är på 70 någonting nu. Jag beställde persienner igår, by the way. Alltså? Vuxensnack. Kolla här, jag visste väl att det var jag på 92 någonstans. Told you 92. Oh my god. Kolla, 92. Ha! 92, mother truckers! Nu har vi ett problem dock. Berätta. Vi har inga ender pearls. Nej, vi har en ender pearl tror jag. Det här kan bli den kortaste serien i mannaminne. Vi har redan hit. Det kryper det där. Han har skjutit hästen. Fucking skjutit hästen, vilket svin. Vi har redan hittat ender. Eller vad säger jag, blaze rods. Vi har, du vet. Vi behöver egentligen bara leta upp strongholdernas avsnitt så kan vi ta oss till the end. Ja. Det är helt absurt snabbt egentligen. Folk får se honom långt till serie med oss. Vadå? Snabbare så. Inte. Fuck. Käften. Då är det vi. Vad fan är häst? Varför finns det en häst som heter Polski? Det är ingen häst. Det är en jackass. Varför har ni? Jag tror det är Stenis som har satt honom. Oh my god. Vad sa du att vi hade en ender pearl? Vart då? Kan jag rida den? Jag vet inte. Du sa att vi hade en ender pearl. Vart då? Ja, vi har en. Någonstans. Nej, det har jag faktiskt inte. Du, kom! Vi kan sova först. Innan vi säger tack och ja. Jag har en pil i benet. Åh nej. Du ska få en achievement, by the way. Mm, berätta för mig. Här. Du kan lägga in den i bottenlådan där. Kom, ska visa någonting trevligt här. Om jag hittar dit, jag har problem med det här stället alltså. Vad är det här? Ja, det här är ju en by. Det är tydligt det. Vad är det här då? Ja, det är uppenbarligen inte hit i alla fall. Vänt. Ja, det var inte här eller? Chilla, Gunilla. Kolla. Vad är det här? Mannen. Det är ett hemlig grotta. Har du gjort den här själv, eller? Nej, det är Stenis och Grenis hideout. Kolla in den där. Får vi ta de här grejerna? Det får vi nog inte. Vi får ta det, det är fan våran server. Arg du blev.
Fan är det här? Jag trodde det bara skulle vara du och jag. Ja, men de ska inte med på det. De ska inte med och döda Daken. Det är ju du och jag. Kan du ta 64 morötter från honom? Nej, vi har ju egna morötter. Dennis, ni får ta morötter från oss då. Tack för att vi kollade på dagens video. Imorgon, nej inte imorgon, men nästa. Hej då på skri. I nästa avsnitt. Då kommer vi eventuellt ta och göra den långa resan till Stronghold. Och det kan vara väldigt långt ibland faktiskt. Ja, eller så gör vi inte det nästa avsnitt, utan vi försöker jaga efter Ender Pearl, för det har vi faktiskt inga. Kan vi kanske göra det istället. Men gott och folk om. Glöm inte att lämna fett tumme upp, kommentera, prenumerera, kika in på Polskis kanal och så ses vi imorgon. Ha det bra! Hej då!